Håll ut skidorna, nej då. Håll ut skidorna. Håll ut skidorna. Ja, då tar vi det. Stavsättning mellan varje sväng. Kom igen. Stavsättning. Klippa. Bra för åket. Nu tar vi ännu snabbare, ännu med vinklar. Kom igen. Ännu snabbare, ännu med vinklar. Axel, hur var det åket? Bättre. Ja, kan du få ännu mer fokus på skidorna? Var det fortfarande för mycket fokus på käppen? Känner du dig själv? Bra, nu dunder fokus. Runda upp svängarna. Fokusera på knävinklarna istället för käppen. Är du med? Okej, okay. Förbered dig inför varje sväng nu, Axel. Kom igen. Kom igen nu. Okej, tippa. Nu kör vi. Det här åker var ganska bra, va? Ja. Var det bästa hittills? Ja. Ja. Då vet att du, när du tränar på det så blir det bra. Ja. Då tar vi till åk. Ännu mer likadant. Ännu mer på samma sätt. Varsågod. Ännu mer.